Simon Stålenhags dunkla science fiction-illustrationer har gjort succé världen över. Och de har beskrivits som bilder från ett sci-fi suburbia eller där mitt liv som hund möter Transformers. Nu drar hans Kickstarter-projekt in $100,000 och planen är att ge ut hans första bok ur varselklotet på engelska i höst. Och pengarna de har bara strömmat in. Till en början bad de om $10,000. Men efter bara 2 veckor hade de fått in över $250,000. Det enda som är liksom lyxproblemet vi har nu är att vi försöker komma på grejer och på sättet att expandera boken när vi får så mycket pengar. Att vi liksom, och för det är det man vill göra. Man vill ju säga, men nu när det är så många som skänker så vill vi verkligen att de får någonting tillbaka. Så då är det liksom, men hur ska vi? Och det, liksom, det blir nästan svårt. Först och främst finns det att det finns liksom en specialversion med lite annan lyxigare finish och med en begränsad specialversion med signering och sen så en väldigt begränsad med till och med en teckning, alltså att jag gör en teckning i en riktig original liksom. Och så där, sånt kan man göra, men det, även det blir också liksom, för det är begränsat, för jag kan inte göra liksom 10 000 teckningar, det skulle ju ta ett år. Så att man, det blir begränsat till några hundra liksom. Och det tog också slut liksom, så då, blir det, då ska man komma på något nytt och sådär, så det har varit lite av ett absolut ett lyxproblem, men det är liksom där vi har hamnat och det trodde vi ju aldrig att det skulle gå så bra. Folk har hört av sig från hela världen, från USA till Sibirien, och någonstans där föddes idén om att ge ut boken på engelska. För det är inte bara vi nordbor som lockats av hans alternativa verklighet, det verkar nästan som det går ett band av igenkänning över alla de nordliga breddgraderna. Jag vet, alltså först tänkte jag att det är bara folk som har vuxit upp i en Volvo 240 som kommer se det liksom unika, om man säger så, för att det var det jag kände, att säga ja, robotar är inget speciellt med dem, det är väl sånt som folk har sett innan, och dinosaurier samma där, men ingen har sett dem tillsammans med Volvo 240 eller så Konsum Sveriges liksom estetik, och så det var ju jag tycker det var lite konstigt att folk i USA liksom. Men det är väl någonting med bilderna då, liksom att kompositionen, jag vet att det liksom, man känner att det, trots att man inte har vuxit upp i Sverige, så känner man att det känns, alltså det är väl för att det finns många likheter då, som man kanske själv inte tycker, att man ser inte att det är hur likt Sverige är, eller liksom massa andra, Europa och USA, men tydligen, liksom, folk känner igen sig och pratar om barndomsminnen, liksom, så det är superroligt. Nu jobbar Simon på en uppföljning som börjar 1994 när internet slog igenom på allvar. Då bodde han ibland hos sin pappa i Kista, Husby utanför Stockholm, områden där stora företag som IBM har byggt sina kontorskomplex. För precis som tidigare hämtar han inspiration från sin uppväxtmiljö. Att jag var ute mycket och lekte själv. Och det var mycket så här, jag kommer ihåg så här, IBMs huvudkontor och någon stor IBM-logga som stod bara på någon gräsmatta och sådana där grejer. Och det kändes att det är intressant, och alltså, hur ser det ut i min värld, om man skruvar det lite. Men liksom, och sen också det här med miljonprogram och den typen av arkitektur och, som också är där ute i Husby. Och då kan man göra, vad kan man göra i miljardprogram då kanske i min värld. Men alltså den typen av extrapolering av verkligheten. Så det är intressant att se vad man kan göra av det. Simon har ett stort bildarkiv som sträcker sig 10 år tillbaka i tiden och har i sig själv blivit en slags tidsmarkör. Fotografier som sedan blir grunden till flera av hans illustrationer och fungerar lite som minnesanteckningar. Ja. Och nu så har man någon slags idé om en bild i mest. Och då har jag bara från den här platsen som jag besökte igår med den här slingrande vägen, så har jag liksom, ja, men det här är väl en rolig bild. Och sen så börjar man om från början. Och liksom bygger upp den här världen utan det här fotot. Men att den fotot har liksom ägt funktion som en spelplan för att hitta någonting roligt. För att liksom på något sätt ett proof of concept. Så att man liksom vet att det här blir nog bra. Så slipper man komma på det när man har målat hela bilden. För man kan lätt sitta i liksom timmar, dagar och bara fokusera på detaljer, så inser man att det här borde jag ju tänkt på långt innan. Och då, det kan man göra i en sån här, man kan, ja, funkar inte. Och sen, ja, vad tog det här, 10 minuter, en kvart, så har man liksom löst de problemen.